December 2015 har slagit rekord. På många håll i landet så har det uppmätts temperaturer som har varit de högsta på 50-60 år. Men det var då det. Nu pratar vi rysskyla, Anders. Nu pratar vi 2015, de sista dagarna här. Och efter nu stormen Staffan som ställde till för någon vecka sedan, efter att vi har haft väldigt milt och som gav just den här rekordvärmen, så har det dykt upp ett högtryck i kölvattnet av Staffan. Och det har sett till nu att det har varit klart väder och därmed har det också blivit betydligt kallare. Vad är det som händer egentligen då? Ja, det som händer nu, det här är utgångsläget nu under kvällen. Och då kan vi säga att vi har ett högtryck. Vi koncentrerar oss på det som ligger här över Skandinavien. Det här blå, det är temperaturen i luftmassan. Normalt sett så ska vi här bakom mig, längre österut, ha det här högtrycket. Det asiatiska vinterhögtrycket pratar om. Det är det som ger oss normal vinterkyla, men så inte i år, utan tvärtom har vi istället haft ett lågtryck här borta. Men det här högtrycket kommer nu att, ska vi säga, stabilisera saker och ting. Kring det här högtrycket, kanske med linjen, det är så lufttrycksfördelningen. Kring ett högtryck blåser det alltid medurs på norra halvklotet. Moturs kring lågtrycket, men alltså medurs kring det här. Och vi kan ju titta på vad som kommer att hända nu några dagar framåt när vi sett den här bilden i rörelse. Det börjar hoppa lite grann, men i genomsnitt rör det sig österut. Det här blå, det är den riktigt kalla luften som fortfarande finns här borta i öster. Men om några dagar nu så kommer det då söder om det här högtryckscentret den riktigt kalla Sibirienluften att börja svänga västerut. Övergå, bli uppvärmd lite grann, det blir väl ryssluft så småningom, det blir Baltikumluft. Lite varmare men ändå fortfarande minusgrader och sen ska det upp över den varma Östersjön. Och det kommer att värmas ytterligare men ändå behåller lite av sin kyla som kan ge minusgrader över Sverige så småningom. Det här är en ny väderregim pratar vi om. På plats äntligen ett högtryck här borta i öster. Pälsmössa på. Pälsmössa, tumvantar, varma kängor på. Så är det. Men skidorna då, ska de på? Hur ser det ut med snödjupet? Det har ju varit snö nu senaste dygnet i landet. Ja, vi har ju haft en väldigt stor brist på snö. Så att till exempel i Norrland så är det inte mer snö nu än vad det var i mitten på november för en och en halv månad sedan. Men det här är den färska snösituationen som den är registrerad från stationerna idag. Och då kan vi se att det som har hänt nu framförallt på de senaste dagarna det är att här i söder, och då pratar om norra Götaland och Svealand, större delen av Svealand i alla fall, har fått här en 3 centimeter eller mer inom det vita området, lite lägre runt omkring det randiga. Fortfarande barmark här i södra Norrland, men efterlängtat för att i den här regionen, det här vita området, så bor det ett par miljoner svenskar, så att det har varit i alla fall en aha-upplevelse för många, äntligen lite vinter. Men det är ju ynka tunt det här snötäcket, det ska vi tänka på. Man får ta i om man ska framåt med pulka. Med pulka går det bra liksom på gräsytor och sluttande kullar och sånt. Sen har vi Tiveden i lite högre terräng och så kan det nästan vara skidbart, 7-8 centimeter. Men där ligger maxima för södra Sverige. Den här snön som har fallit senaste dygnet här då, kommer det att komma något nytt sånt här? Hur kan man säga någonting om det? Ja, det är det som är, ska vi säga, hemskon i det hela. För att nu har vi fått det högtrycket på plats borta i österled. Det kommer in kall luft, men det är torr luft. Så vi ser inte i vår kristallkula att det kommer någon nederbörd nu som kommer att bättra på vintern. Utan vi har snön där den ligger idag. Men minusgraderna som kommer in gör att det här snötäcket i södra Sverige kommer förmodligen nu att konserveras det här året ut. Och sen kan väl minusgraderna hänga i en bra bit in på 2016, får vi hoppas. Men i kikan, svar på frågan, ingen mer snö. Året ut, det är några dagar kvar. Det är några dagar kvar, ja. Kan du se i din kristallkula hur det kommer att se ut över nyår? Ja, vi kan väl göra ett kort nedslag här bara och titta till hur det ser ut vid tolvslaget på nyårsafton. Och då har vi alltså de här vindarna som kommer från öster, sveper upp med sydostliga vindar och ger några minusgrader här i södra Sverige då på natten. Lite kallare här uppe i Norrland som det ska vara. Och vi ser att det är klart väder. Ett fantastiskt väder för fyrverkerier, men så är det också med den verksamheten förknippat andra mindre trevliga saker. Jag tänker på djurägare och sånt. Tycker inte om den här vädertypen. Nej. Men klart väder. Klart väder på många håll, gnistrande vackert. Och säkerligen kommer snön att ligga kvar här nere över Götaland och Svealand också. För några dagar sedan, då pratade vi om ganska så många plusgrader faktiskt över nyår. Mm. Nu pratar vi ett helt annat språk med mycket minustecken. Mm. Hur säkert är det här? Ja, det här
i och med att högtrycket kom in, det var lite oväntat. Staffan ställde till, skickade in ett högtryck på oss som drar vidare österut. Det här ser ut att vara väldigt stabilt läge med den här strömmen av kallare luft som kommer. Så att en vecka framåt, och då är vi nästan fram emot 13 helgen, så kommer det att vara vinterförhållanden när det gäller temperaturerna. Och framförallt när det är klart nattetid så blir det då ordentligt kallt med flera minusgrader och mindre delarna. Och det är inte omöjligt att i det här läget kan det vara en 10 grader kallt på sina håll här nere över snötäckt mark då. Staffan ställer till det, men Anders kan man lita på. Förhoppningsvis. Pälsmössa på alltså, fram på nyår. Lite kallare väder att vänta. Så ser det ut just nu.